Nu har vi 2013 års gastronomiska matverk utsedda. Nu har vi kronjuvelerna för 2013. Nu börjar säsongen 2014. Så Mattias, vi bjuder väl in? Ja, det sa vi att vi skulle göra. Så, ja. Så nu härmed så utlyser vi tävlingssäsongen Matverk 2014. Så vad ska vi säga om det? Jag kan väl sammanfatta lite grann kanske av, utifrån det perspektivet att jag har i alla fall ätit all den här spännande och goda maten. Väldigt många intressanta produkter. Det var 3 stycken produkter som stack ut och de har fått ett pris. Men det var väldigt många av de andra produkterna också som var väldigt, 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 väldigt bra. Och jag tror att alla skulle kunna göra sin produkt ännu lite bättre. Målsättningen för oss som jobbar med mat är ju hela tiden att försöka utveckla utifrån den kunskap vi har och de råvaror vi har omkring oss att försöka att göra en ännu bättre matupplevelse. Och jag tror att vi utifrån vad vi har lärt oss av den här gången kommer att se ett ännu starkare startfält nästa år. Därför då har vi 1 års erfarenhet. Och det ska bli väldigt, väldigt kul att få se det och prova det nästa år. Jag längtar redan. Och då ska vi säga det. Jag vet ju när eftersom jag har jobbat med Mattias inte att det inte är överordens man. Och då kan jag säga det att, och det ska alla veta nu, det är Mattias har sagt det, men jag vill understryka det, att det var väldigt bra nivå. Det ska segrarna suga i sig. Men det ska också de som inte kom på pallen komma ihåg. Ni är väldigt många som har stor potential att komma ut på marknaden. Mattias sa, det här överträffar, jag äter, du sa det tidigare, men jag säger det igen. Det här överträffar, Hans, han tog mig åt sidan och sa, det här överträffade verkligen alla mina förväntningar. Att det var så bra nivå på produkterna. Och det ska vi verkligen ta med oss. Vi har börjat det första året. Där är, ni som har varit ute först är otroligt modiga som har tagit den här utmaningen. Ni kommer vara förebild för alla de som nu ska ut. Och det är klart, nu gäller det att försvara sin titel där hemma. Ni är ju de bästa. Och det är bara att försöka vara kvar där. Och ta det till ytterligare en högre nivå. Som sagt, 2014 blir ett spännande år. Jag längtar också. Så vi ses runt om i landet. Och januari 2014 så sitter juryn och bedömer årets regionala vinnare. Men nu ska vi hylla dem som har vunnit i år. Och sen ska vi äta mer mat. Eller hur? Det börjar bli lite plats nu. Bra. Tack!